Det är en slät bil, jäveln. Sätt den då. Förlåt. Han verkar få problemen där. Han får inte ner bilen. Ja, men snart. Snart så lyckas han nog. Ja, kom igen nu farbror. Ta i lite grann. Jävlar! Satan alltså, det kändes alltså, till och med i marktrycket alltså. Det var som ett stöt på rumpan. Jävlar alltså. Vilka smält.